Hej! Det är måndag! Jajamän! Veckans bästa dag! Tillbaka till jobb och skola! Vad är måndagsångest? Ingen jävla aning! Den här veckans video blir lite speciell, för i dagens vlogg har jag nämligen ett samarbete med klädmärket Odd Molly. För någon vecka sedan så kom de till mig och bara: Klara, hej! Vi är Odd Molly och vi har startat ett initiativ som heter Odd Project, som helt enkelt går ut på att tjejer får skicka in sina mest udda drömmar till oss. Och så kommer vi ta hjälp av en massa coola kvinnliga konstnärer, musiker eller vad som nu krävs för att sen förverkliga dessa drömmar. Vill du vara med? Och jag bara, ja. Vilket såklart ledde till att jag började fundera på vilken udda lifelong dream som jag alltid har haft. Kom dock fram till att det var ganska tomt på lagret över just sådana drömmar. Så därför gjorde jag det bästa av situationen och hittade på en. Och nu har jag tänkt på den i säkert 5-6 minuter och är mer övertygad än någonsin att detta är en fett jävla bra idé. Lyssna noga nu. Jag vill börja odla mina egna tamponger. Och okej, nu vet jag att ni tänker på två saker. Tanke nummer 1. Otippat att det ska handla om mens. Men ja, jag kommer prata om mens. Och eftersom mens är någonting som faktiskt händer min kropp ungefär en sjättedel av min vakna tid, så är det väl inte mer än rimligt att jag har lite tankar om saken. Lev med det. Och tanke nummer 2. Tamponger växer inte på träd. Korrekt, tamponger växer inte på träd, men bomull gör. Eller på buskar för att vara mer precis. Och tamponger är gjorda av bomull. Jag behöver alltså minst en bomullsplanta, ett växthus och en massa vatten. Och det är allt som krävs för att jag ska börja kunna skapa mina egna närodlade tamponger. Åtminstone om det funkar på samma sätt som i Farmville. Och jag ägde på Farmville, så jag borde veta. Innan jag började filma det här så kände jag dock att jag behövde läsa på lite om bomullsodling. Så jag googlade lite snabbt och lärde mig att bomullsplantage behöver helt sjukt mycket vatten. Alltså helt stört mycket vatten. Och så började jag fundera på hur det skulle funka, med tanke på att jag har massa annat som jag vill och måste göra. Men då måste jag ju även gå och vattna min bomull hela dagarna. Fan alltså, det är vid sådana här tillfällen som man typ skulle vilja ha en tränad liten apa att gå och göra sådana saker åt den. Hallå? Hej Koffe, jag har en jättesnabb fråga bara. Yes. Vill du tjäna pengar? Ja. Vill du vattna mina tamponger? Hur då, eller vad? Alltså typ med vattenkanna och bara vattna dem lite. Jag fattar ingenting. En annan grej med bomull är att det är en ganska hemsk industri eftersom den besprutas så himla hårt. Och jag känner att jag vill inte använda några giftiga bekämpningsmedel eller kemiska tillsatser alls. Mina tamponger ska vara helt miljövänliga och helt ekologiskt odlade. Och mens är ju faktiskt sjukt näringsrikt, så jag tänker att när jag har mens, då kan jag återvinna mina gamla tamponger genom att liksom trycka ner dem i plantjorden. Och plantan bara nam, och så växer den och så får jag bomull och så skapar jag mina tamponger och så använder jag dem och så trycker jag ner dem i plantan och så växer plantan och så får jag bomull och bam! It's a freaking kretslopp! Och detta, mina vänner, detta är min dröm. Sen numera typ 8 minuter tillbaka. Och går det bra, då kan jag ju köpa fler plantor och rulla fler tamponger och sen börja sälja dem. Inte för att jag har någon som helst aning om hur man tillverkar själva tampongen av bomullen, men jag ser liksom framför mig hur de typ rullas på något sätt. Eller? Nu sponsrar ju dock Odd Molly mig, så jag antar att det inte kommer bli jag som vinner den här tävlingen. Även om min dröm är ganska fantastisk, jag vet. Men det är ju liksom det som hela den här saken går ut på. Och de kommer fortsätta förverkliga en ny dröm för varje ny kollektion de släpper, vilket är fett coolt. Så det kommer bli som en enda stor plattform för tjejer att förverkliga sina drömmar. Så oh my lord, på allvar, de kommer liksom sitta där och gå igenom alla inskickade udda drömmar och bara här har vi en tjej som vill bygga en maskin som ger folk stötar varje gång de drar ett That's what she said-skämt. Nice. Fatta vilken chans. Vilken möjlighet. Fatta vilken makt. Fatta vad ni kan utsätta folk för, just saying. Och är ni nu nyfikna på det här initiativet? Vill ni kolla andras tävlingsbidrag eller vill ni ställa upp själva? Då finns länkar till allt i beskrivningen. Och det var det jag ville prata med er om denna veckan. Ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!